Kommunisten Ryzjkov fick också möta konservativen Bildt, och det tyckte hela Sverige, det var ett bekant möte. А что вы сказали господину Бильд, например, о подводных лодках? Я ему сказал то, что и другим говорил. Что вчера господину Карлсону говорил, и что я говорил 2-3 недели назад в вашей газете. Да, я с Никитом. Она сложная, не знаю. Да. Вот другого я ничего не говорил. Что мы никакого отношения к этому делу не имеем. Не имеем абсолютно. Что мы уважаем Швецию, нейтралитет Швеции, территориальную целостность, суверенитет, и мы этим делом не занимаемся. А кто у вас там занимается? Мы не знаем, вы сами разбираетесь. Sista anhalten i Sverige för den sovjetiska regeringschefen var Volvo. Det var ett besök han själv särskilt önskat som gammal ingenjör. Och så kom han, Ryzjkov, och snabbt gick det. Delegationen var betydligt större än den Volvo räknat med. Men sen var det locket på. Ingen filmning inne på företaget. Vi vet att han tittade på krocktesten. Vi vet att han åt lunch. Och efter lunchen kom parterna ut och det redovisades delar av samtalen som förts. Jag försökte i 7 år på 70-talet att göra affärer med Sovjet, men gav upp därför att det var byråkratiskt. Tog en evig tid och vi orkade inte till slut. Men vi är inte så doktrinära så att vi inte kan göra affärer med olika typer av system. Men jag måste säga personligen att det faktum att det sovjetiska ubåtar i svenska skärgården stup i ett, det hjälper inte.